den där luckan och utväljer alla de här tankarna som ni var förbjudna att tänka i tonåren för att då skulle ni få hål på händerna eller någonting sånt. Och så kommer det bara wow, som en virvelvind och sköljer igenom er och så sitter ni där och undrar vad i helvete var det där? Och då förstår ni hur Fats kände när jag och Bosse kom och hälsade på innan helikoptern hade lyft ut honom genom taket, faktiskt ett år innan vattnet ens kom in i New Orleans och kassaskrinet vid källaren började fyllades på med vatten och där satt han och grannarna satt utanför med sina kofötter. Och innan dess, ett år innan, hade jag och Bosse ringt på, han kom ut i pyjamasen och sa: tjena grabbar, ni får inte träffa mig så här, det känns inte propert för jag har inte gjort mig i ordning. Då kommer han ut i sidopyjamas med hornet, går in, stänger dörren, kommer tillbaka 2 timmar senare ut på trappan och säger: du kan ta en bild med pojkar. Idag har enbart samma pyjamas kvar, men han har tagit av sig hårnätet. Det är saken den att när man gör sig i ordning i USA, då kallas det inte att man fiffar sig, för här har vi så fina ord i Sverige. Jag ska titta mig lite för det är tisdag. Men där så är det lite mer cool. Man ska pimpa sig. Man pimpar sin bil, man pimpar sina kläder, man pimpar med lite glitter och grejer och gör sig i ordning. Och sen dessutom så är det så att killarna, de är en enormt mycket större jämlikhet där. Den är nästan så här lång på fast. Jämlikheten är helt otrolig. Därför att där är det nämligen tillåtet för killarna att pimpa sig så tillvida till den gräns att kvinnorna hyr dem. Charles Brown var en pimp. Han blev hyrd allihopa. Hooker Charles hette han. Och Fats kunde inte gå ut och kalla sig för Hooker Fats. För att det ligger ingen bra i mun. Nej. Så han kallade sig för Hooker John på söndagar. Och den här låten fick jag Bosse ett år innan kassaskåpet skulle brytas upp. Och helikoptern är ovanför. Allt det här sker samtidigt och simultant. Och det har redan hänt. Så att ni måste tro mig. Och då får Bosse jag den här låten. Och den är outgiven. Och Fats har bara sagt ett enda villkor. Ni får spela den här låten om ni bara gör det i Sverige och aldrig ute på skiva. Låten heter Hooker John. Ni är den första publiken som får höra den live. Bye.